Hallå, hallå! Det är Knus här och välkomna till det absolut första avsnittet av Rymdtisdag. Så vad är då det? Jo, som ni vet, jag älskar rymdteknik, det jag tycker är asballt. Och just nu händer det så in i bänken mycket inom rymdteknik och jag vill dela med mig av så mycket som möjligt för det är riktigt tuffa grejer. Så istället för att göra såna här enstaka videor som jag har gjort tidigare om olika grejer så känner jag att jag får helt enkelt göra detta till en veckogrej. För det händer så jävla mycket och den här veckan är verkligen inget undantag. Så istället för att dra ut på den här introduktionen så drar vi väl igång direkt med vår första story, om man säger så. Och det är förstås Starship. Sent i onsdags skrev SpaceX historia i Boca Chica, Texas när de lyfte med Starship SN15 som sen kom dundrande ner genom måltäcket, tände motorerna och satte landningen. Som SN10, fast den här gången så står den kvar än. Det är... wow! Grattis SpaceX! Fy fan vad snyggt! Och jag är så taggad för att se resten av den här utvecklingen. Och resten av... alltså... som om det inte var coolt nog att landa Starship SN15. Så dagen efter så skrev Elon så här på Twitter. Så trots att SN16 är färdigbyggd i hangaren och mer eller mindre flygredo så är de sugna på att prova att flyga SN15 igen. Och om de gör det, wow, alltså SN15, vilken jävla kärn, eller? Och under streamen från SN15 så la förmodligen de flesta märke till att kamerasändningarna var ganska kassa, lite sämre än vad de varit tidigare, med flera avbrott och så. Och anledningen till det är att SpaceX provade att använda Starlink, deras satellitinternet, som uppkopplingsmetod. Så på SN15 satt det en Starlink-antenn och ja, alltså visst, det var jävligt kärv, va? Det frös hela tiden och så här. Men Starlink är fortfarande ett väldigt tidigt stadie och att kunna sända till och från en sak som rör sig och skakar så mycket som SN15 med Starlink, alltså fatta vad det ger hopp för folk som mig som vill bo i en van. Alltså SpaceX bevisade verkligen att det går att ha Starlink på fordon i onsdags. Så det är jättekul. Snyggt att det gick att få någonting, även om det var rätt dålig bild. Så på tal om Starlink. I söndags skickade SpaceX upp sitt 27:e Starlink-uppdrag för att leverera ytterligare 60 stycken Starlink-satelliter till deras konstellation. Och det är ju inte så märkvärdigt, va? De skickar upp en sån här Starlink i veckan ungefär vid det här laget. Det är helt sjukt hur mycket de skickar upp Starlink-satelliter nu för tiden. Men vad som var jävligt coolt med Starlink 27, det var att den boostern som lyfte med satelliterna användes för 10:e gången. De har alltså flygit samma första steg 10 gånger och de lyckades landa den igen så den kan potentiellt flyga 11 gånger. Det är ett nytt rekord för SpaceX och inte bara det. Det är också det målet som SpaceX satte för Falcon 9s Block 5. Så den här versionen av Falcon 9, de som har en liten svart grej här uppe och även svarta detaljer runt hela, de kallas för Block 5. Och det är den nyaste och bästa versionen. Och de skulle flyga 10 gånger utan för mycket refurbishment. Och det har de gjort nu. Så, alltså... wow, vilken vecka för SpaceX, va? Herregud. Men SpaceX är inte de enda som har syns i rymdnyheterna på senaste. Nästa story är faktiskt från Kina. Som den 29 april så... inte riktigt den här veckan, men ganska nyligen, och eftersom jag inte hade ett avsnitt förra veckan så tänkte jag får inkludera det i detta avsnitt. För det här är ganska intressant. Den 29 april skickade Kina upp sin nya rymdstation. Eller ja, inte hela, men första modulen till sin rymdstation. Så... alltså, så länge jag varit intresserad av rymdteknik så har ISS varit den enda rymdstationen i omloppsbana. Så att nu ha två rymdstationer är förstås väldigt roligt. Det kommer öka trafiken i rymden, det kommer öka forskningsmöjligheterna i rymden och massa sånt här, va.
Och bara en sån kul grej som att när folk nu säger rymdstationen kan man svara med, ja, vilken menar du? Det är inte längre bara en rymdstation och det behövs. Däremot, den här första modulen skickades upp på Kinas Long March 5B-raket. Och den är faktiskt så kraftig att första steget åker med hela vägen upp i rymden. Vilket inte alla raketer gör. Falcon 9 landar ju väldigt tidigt och så här va. Men den här åker med upp i rymden och det gjorde den ju förstås den här gången också va. Men Kina tar inte ner den utan den är nu i low earth orbit. Väldigt nära och bara skimmar på atmosfären, saktar in långsamt. Och någon gång i dagarna kommer trilla ner, som de gör. Men eftersom det inte är kontrollerat så är det ingen som riktigt vet vart den här stora jävla raketen kommer landa. Kina! Det kan liksom landa mitt i en stad eller vad fan om man har otur och det är ju inte nice liksom. Förvisso så kommer den ju brytas upp i mindre delar genom att det blir väldigt varmt, den brinner upp i atmosfären. Men det kommer fortfarande trilla ner delar. Och varför gör de inte kontrollerat? Så ja, kul med en rymdstation. Inte så kul att de inte tar hand om skräpet. Vad i helvete Kina, skärp er. Men i alla fall, nu finns det två rymdstationer. Och det är asballt, om man ska fokusera på det positiva här. Och man kan även gå in och spela bingo, gissa vart Kinas första steg kommer landa på Twitter, så gå och gör det, antar jag. Om ni vill veta mer om det här raketsteget, raketen och rymdstationen så kan jag varmt rekommendera Scott Manleys video om situationen, för den är bra. Scott Manley är bra, prenumerera på honom. Och med det går vi över till nästa punkt som är kommande vecka. Vad händer kommande vecka? Och just den här veckan är inte så intressant. Vi har fortfarande inte hört någonting om när SN15 potentiellt skulle flyga igen eller när SN16 ska rulla ut till uppskjutningsrampen. En sak man kan se fram emot den här veckan det är att 15 maj på lördag så kommer Rocket Lab skicka upp sin nästa Electron-raket. Uppdraget heter Running Out of Toes. De har absolut de bästa uppdragsnamnen i rymdindustrin. Det kommer också vara andra gången som Rocket Lab försöker rädda sitt första raketsteg. Så det är de också ganska unika med. De flesta rakettillverkarna släpper bara sina första steg ner i havet. Eller var som helst, om man är i Kina. Men Rocket Lab är en av de få som försöker hämta tillbaka dem. Och detta blir då andra gången de faktiskt försöker hämta tillbaka den helt och hållet. Och det blir skoj att se. Så lördag, det. Dagen därpå kommer SpaceX skicka upp sin nästa batch av Starlink-satelliter på en Falcon 9. Och på måndag, dagen efter igen, så skickar United Launch Alliance upp en satellit på sin Atlas 5-raket. Utöver det enda intressanta jag kan tänka på som händer under veckan är att vi kommer få reda på vart Kinas raketsteg landar. Utöver det så får ni ha det gött tills nästa vecka och jag säger prenumerera för mera så ses vi nästa avsnitt. Ha något att göra. Hej då!